bra. Kan du kolla på mejlen? Hej! Som ni vet så kan dagarna vara ganska stökiga och röriga och man känner inte att man riktigt hänger med. Då har Yieldomen en funktion som jag tycker är riktigt bekväm. Det är att man kan välja att få notiser till sin telefon som visar vem som har kommit hem och när. Jag kan till exempel se när mina barn har kommit hem i mobilen. Och i all stress och röra man har på jobbet så vet jag åtminstone att barnen är hemma. Allt är frid och fröjd och det är jättebra.